Hej, det här var Hans Ubentroff, vice direktör för Polska Produktioner AB. Idag ska ni få se en av världshistoriens största hockeyhändelser. Eller, ja, i alla fall en av årets största hockeyhändelser. Eller åtminstone dagens hockeyhändelse. Ja, det var dagens hockeyhändelse. Det var det i alla fall. Ja, eller kanske det var en händelse. Det var en händelse. Det här är en händelse med lite hockey. Vi ska få se. Ja, du hittar den. Amen. Med typ bajs. Fan, det är svårt. Ja.